Yeah.
han får suga, alltså han ska suga upp allting. Gruset. Jag hoppas att ni vet vad gruset är för någonting, för det vet inte jag. Jag måste bara fråga en sån. Varför ska ni alltid fråga efter låtar som inte vi kan? Yes, folks. Yeah.
på gitarr, Joakim på drummer, Kristoffer på bas. Ja, nu ska vi spela en ny låt igen, tror jag. Varför inte? Det låter som handlar om Kristoffer när han står 44. Och nu är det slut på alla gager och löner och allting, för nu har vi spelat flipper i två dagar. När Kristoffer spelar flipperspel. Yeah.
detta eller typ. Fan vad kul detta är till exempel. Det säger man inte stopp på i alla fall. Ni tänker det för några. Yeah.